Hjärtligt välkomna ska ni vara till Lambit 2014. Den här gången bygger vi för 500 deltagare och vi bygger i Kungsbacka ishall. Häng med in ska ni få se. Här har vi entrén där vår entrance kommer sitta och ta hand om er när ni kommer hit med biljetter och datorer och så vidare. Först kommer ni att checka in. Det betyder att ni kommer få ett band, vilket gör att ni behöver inte stå och köa med era datorer, utan checka in, ta ett band och sen gå och hämta datorerna. Vi går vidare. Det här är själva LAN-lokalen. Det är här inne 500 deltagare kommer vistas med sina datorer plus vi staff. Det går till så här att när du har checkat in och fått ditt band, kommer in i lokalen och hämtat din dator, så placerar du dig på din angivna plats. Det är ett uttag per man där du kopplar in din grendosa, där du sedan kopplar in din dator då, så att säga. Även så kommer du att koppla in en internetkabel, TP-kabel, i en switch som kommer stå här. För er som sitter bakom front of house, där egentligen all musik, bild och ljud styrs ifrån, kommer att se allting som händer på scen och som visas på big screen på en egen separat big screen. Lite längre ner, för er som sitter framför front of house, där har vi två stycken små på vardera sida. Det är också här scenen är. Scenen som är min plats, där jag egentligen gör allting, mina aktiviteter och lekar och så vidare, som du absolut kan få vara med på, kommer att ske här. Vid varje bord, eller i alla fall varannat, finns det brandsläckare om det skulle hända någonting. Du har också soptunna för skräp. Och pant. Pet och burk. Använd gärna dessa och använd dem på rätt sätt. Som sagt, eventet är ju fortfarande under uppbyggnad. Och det är bara några timmar kvar tills vi ska öppna. Här har vi ett helt gäng som sitter febrilt och arbetar med nätverk. Hej! Går det bra för er? Ja, det går väl diskutabelt. Det går diskutabelt. Det de har gjort är att sätta upp nätverk och se till att det funkar för dig, att du kan vara online och även spela med dina kompisar lokalt på landet. Allting styrs ifrån här. Utöver det, skulle det vara någonting där du egentligen kanske behöver ha support eller du vill delta i en turnering, kanske bara fråga någonting, så finns det alltid folk som sitter längst ner. Se även till att fråga rätt grupp, till exempel, min dator är trasig, den startar inte, support, eller jag skulle vilja vara med och delta med mina kompisar i en turnering, e-sport. När du sen har blivit trött och du känner att det är dags att sova lite, vilket är jätteviktigt för både kropp och själ, vilket också gör att man spelar bättre, så beger man sig till sovsalen. Det är bara att följa anvisningarna som finns. Jag hoppas att du får ett trevligt event och välkommen hit imorgon bitti. Tack!